Tips till dig som är e-sportförälder. Var närvarande i miljön. Jag är ungdomstränare i fotboll för min sons lag och varje träning så sitter det runt 20 föräldrar där. Är det sol så sitter de där tillbaka lutade i sina stolar och njuter och gottar sig. Och är det regn så står de huttrar under sina paraplyer. Men ungefär 20 stycken oavsett varje gång. När sen samma grupp barn åker på LAN till helgen, då är föräldrarna plötsligt som bortblåsta. När det är fotbollsmatch så bygger man kiosk, kokar korv, tvättar dräkter. Varför gör man inte samma sak när det gäller e-sport? Det vill säga fixa en kiosk under LANet, hjälper till att köra stolar och bord eller boka en bygdegård där man kan vara. Du som förälder står förmodligen där vid sidan av fotbollsplanen och kan fånga upp om ditt barn säger eller gör någonting olämpligt mot en spelare eller domare. Och inom e-sporten finns det samma behov. Just nu funkar den ofta som en fritidsgård utan ledare. Det saknas verkligen vuxna som kan vara med och uppfostra. En annan insats du kan göra är att flytta datorn från det här instängda rummet till den sociala ytan där ni som vuxna befinner er. På så sätt så kan du lätt fånga upp positiva som negativa bitar och diskutera det. Och du slipper gå upp för trappan, öppna den där dörren, ta av headsetet för att sen kunna prata med dina barn, utan du är naturligt med i miljön. Och det är någonting som verkligen behövs. Så då kanske du får stå ut med att det sitter någon bakom ryggen på dig och hojtar och stör ditt Netflix-tittande lite grann. Vill du lära dig mer om hur du som förälder kan engagera dig inom e-sporten? Gå in på esportforalder.se eller gå med i vår Facebookgrupp e-sportförälder. Där hittar du massor av information, forskning och tips.